Jag heter Isak Thalin och i våras besökte jag alla våra klubbar i OBO Damallsvenskan. Det blev härliga möten och en bra insikt i hur våra klubbar mår. Nu ska serien avgöras och vi får en stekhet duell om guldet samt en intensiv jakt om tredjeplatsen som numera ger kvalspel till Champions League. Så nu ger vi oss ut på vägarna igen och i dagens program tar vi en titt på två av de lagen som i allra högsta grad är inblandade i jakten på tredjeplatsen. Eskilstuna och Hammarby. Och så får vi nu uppleva något historiskt. Sedan förra året så är ju tredjeplatsen kvalplats till Champions League. Man har Djurgården hemma idag. Där ska det väl bara bli tre poäng. Och sen ett par halvlätta matcher innan man avslutar med Rosengård och Häcken. Så idag har vi tagit oss till kanske Sveriges just nu blåsigaste ställe, Eskilstuna, för att se om de har vad som krävs för att gå till Champions League. Eskilstuna slog Djurgården i blåsten programenligt men förlorade sedan mot Kristianstad och kunde inte riktigt haka av övriga lag. Spelarna är dock fullt förståeligt väldigt nöjda med säsongen så här långt. Vi har hittat vår grej och lyckats ta poäng i de flesta matcherna. Det är inte så långt bort att ändå stå där mot Lyon och Benfica och Bayern München. Det vore ett väldigt stort steg. Det hade jag inte tänkt på för några månader sedan. Det vore jävligt coolt. Det är ett jättefint kvitto på en bra säsong. För några år sedan så fanns, eller förra året till och med, tror jag inte den här fanns. Den belöningen för att komma trea. Så att, det är kul att ha något att spela för. Kulashi ut, Jalkerud in. Vad skiljer det för dig som får ny partner? Det är lätt att spela med Mia. Om man ska prata vad hon har tillfört så tycker jag att hon har power och speed som kan göra att vi blir farliga ihop. Va? Snabbbild? Snabbbild. Hyfsat joker Eskilstuna fick in i dig. Hur gick det till liksom? Jag såg inte den komma i alla fall. Nej, det var fan ett intresse och det, jag kände bara att det är ett etablerat allsvenskt lag som vill någonting, som vill framåt. Och det har jag visat i år och tidigare i åren också, men speciellt i år. Så att, det kändes lockande. Hur ska gapet minska till de två bästa? För det är ju verkligen de två, lucka och sen ett gäng med lag. Liksom. Det känns ju som alla slår alla lite. Så det är där man måste vara, det laget som är lite stabilare som de andra två, Häcken och Rosengård. Att försöka vinna de matcherna man ska vinna, inte få lika eller förlora dem. Nu möter Eskilstuna Örebro i ett gnällderby till helgen och med tanke på poängtappet senast och den tuffa avslutningen mot Rosengård respektive Häcken är nog tre poäng ett måste för att inte tappa greppet om tredjeplatsen. Magnus Munken Karlsson tog över Eskilstuna för 3,5 år sedan och har, med något gupp på vägen, byggt upp klubben tillbaka till toppen av svensk damfotboll. Och i år då har man tredjeplatsen i egna händer samt tagit sig hela vägen till cupfinal i våras. Och med tanke på att sommarfönstret innehöll tapp av både Loretta Kulashi och Emma Holmgren med A-landslagsmeriter är det än mer imponerande. Ja, det var tajt. Nildén till Juventus också, som också har gjort A-landslagsdebut under sin period här. Vi slet. Sen flyttade Kajsa Collin till AIK för hon behövde speltid och Fanny med sin pojkvän till Luleå för hockeyns skull och landade i Piteå. Så att, nej, men det var inte så mycket semester. Hur viktig är den här Champions League-platsen då? Den är jätteviktig om man går vidare. Vi pratade här om fotboll här tidigare också. Det är viktigt. Mm. Det finns intäkter där bortom hörnet. Och framförallt finns det spelarutveckling att hämta som jag är egentligen mer intresserad av än själva ekonomin.
Så att jag tror att den är viktig, och nu när den är så här nära, nu börjar ju tävlingsjävelen vakna. Så nu är man ju ganska sugen på den där, på riktigt. Så att vi har ett bra utgångsläge, men vi är ganska noga med här och nu. Europa står på klubbens strategikarta, men kanske inte så här fort. För jag fortsätter att tjata om att det är ett ungt lag där. Mm. Samtidigt så är det ett glapp upp. Det måste man ändå konstatera när man tittar på tabellen. Nu har ni tredjeplatsen i er hand, men ni är fortfarande inte nära Häcken då, som är tvåa. Är det så ojämnt? Nu har vi mött Häcken två gånger på deras hemmaplan och torskat. Det var jämnt i en halvlek. Mm. Någon av matcherna, jag tror att det var i seriematchen. Cupmatchen var inte riktigt lika jämn kanske. Men vi får ju jobba alldeles för mycket med att försvara oss. För att du som fotbollsmänniska ska säga att det är jämnt. Mm. Sen tror jag att den utveckling vi ser av damallsvenskan kommer att göra det här jämnare. Mm. Jag tror att en klubb som Eskilstuna har jättechans att närma sig och äta in. Mm. Men det kräver satsning på spelutbildning, det kräver satsning på nästa spelare vi ska rekrytera. Och det kräver ganska mycket, men de förutsättningarna finns ju här. Så det är upp till dem som leder och styr och göra något av de förutsättningarna. Men vi kommer att komma närmare, men om det tar 2 år eller 3 år eller 4 år, det kan jag inte säga. På tal om dig då, du kan alltså avsluta din tid här med att föra Eskilstuna till en Champions League-kvalplats. För så är det, va? Ja. Jo, jag sitter ju på ett utgående kontrakt och jag bestämde mig i somras för att bli klubbdirektör i IFK Norrköping. På det här och damsidan där? Ja, och det är hela föreningen. Ja. Vi äger ju arenan och man driver ett gym och det är restauranger. Och det är en ganska stor fotbollskoncern numera. Känns det bitterljuft? Nej, jag känner att när jag kom hit så kom jag hit med ett uppdrag. Och det var egentligen för att styra upp det där 2018 som hade börjat så dåligt. Sen tyckte ju alla att det funkar så pass bra, så då skrev vi ett nytt 3-årskontrakt. Sen har vi diskuterat fram och tillbaks. Mm. Och jag var väl beredd att stanna 3 år till, och klubben egentligen ville ha mig. Och sen dykt upp det här som en möjlighet. Och till slut så tror jag att det blir bra för föreningen att ta nästa steg. Och att jag inte behöver vara med och peta i allt som jag var ett tag. Jag har ju varit med, när vi låg i division 2 och Emily Lundberg och Felicia var med och spelade och var unga. Och sen var jag med på resan ända upp till Allsvenskan. Så att jag har starka band till den här föreningen, absolut. Så jag är stolt över det jag har gjort ihop med andra här. Det känns ganska bra, tycker jag. Känslan är att du ska vara stolt, verkligen. Ja. Bra. Bra. Jättebra. Bra sur. Helvete vad bra du filmar också. Att Hammarby inte är någon vanlig nykomling slog vi fast redan i våras. Och med en vårsäsong där det verkligen sprudlade om Hammarbys fotboll hade man ett tag tredjeplatsen i sitt eget grepp. Trots att det knackat lite på slutet fanns fortfarande chansen, men då krävdes vinst i Stockholmsderbyt mot AIK. Så vi drog till Tele2 Arena för att se om Hammarby kunde plocka en välbehövlig trea, men också för att få uppleva något helt unikt inom svensk damfotboll. 2008, det är 13 år sedan, så gick 9413 personer på Folkungavallen i Linköping och såg Linköping möta Umeå. Det är fram till som en timme typ publikrekord för damallsvenskan i Sverige, och vi är här nu på arenagången utanför Tele2. Det går rykten om att nästan 20 000 biljetter har sålts till Stockholmsderbyt Hammarby AIK. Det här är inte bara en helt unik match för damfotbollen, att publikrekordet kommer slaktas all världens väg, utan det är en väldigt viktig match för Hammarby också i striden om tredjeplatsen och Champions League. Så att haka på in så ska ni få se ett nytt publikrekord. Vi ska träffa sportchef Johan Lager, Petronella Ekrot och se hur Hammarby tar sig an den här tredjeplatsen och publikrekordet. Så haka på! Att kunna dra över 18 000 personer och skapa den stämning som vi fick uppleva på Tele2 hoppas jag inspirerar de andra klubbarna i damallsvenskan att verkligen förstå att det går, och att svensk damfotboll ska vara stolta över den produkt man kan leverera. Att det här verkligen blir en språngbräda och ett start på något nytt och bättre snarare än ett enskilt jippo. Sitta här med Petronella Ekrot, tyvärr skadad. Ja, hur bittert är det att inte kunna få spela matchen? Väldigt. Släppa, det var en tum fråga. Ledande fråga.
Nej, det är skittråkigt. Alltså det är riktigt, riktigt tråkigt att inte få kunna vara med. Speciellt också när man har rehabbat så länge och man är så nära så att man liksom verkligen kan ta på det. Hur unikt skulle du säga att det skulle kunna bli 20 000 åskådare? Jätteunikt. Jag kommer ihåg i Italien med Juventus hade vi fullsatt då på Allianz, vilket var ju jättestort för att vara liksom Italien och damfotboll i det landet. Men jag menar det här att det kanske kommer 20 000 hit idag är ju enormt. Och det är väldigt häftigt att få vara med om det och att få se den här utvecklingen. Jag som har varit med många, många år, att få se liksom vad som håller på att hända, det är så häftigt. Och jag tycker också att alla spelare är så värda det också, att på något sätt få liksom det tillbaks. För vi lägger ner exakt lika mycket tid som en herrspelare gör. Det känns ändå som att det viktiga är, nu är det inte jättelångt kvar på den här säsongen. Hammarby har en hemmamatch kvar, Linköping hemma i omgång 21. För mig känns det som att det är viktigt där att det inte blir 317 personer utan att det faktiskt alltså som så här, man ser Atletico Madrid fylla, Juventus fylla, men det blir liksom så här punktinsatser och så nästa match är det tillbaka till en vardag. Exakt. Där känns det som att den stora skillnaden behöver tas. Att börja med det här men sen att få tillbaka folket. Exakt. Liksom. Man vill ju att det ska vara så här hela tiden, inte bara en match. Nej. Under en säsong liksom. Utan jag hoppas ju att vi skulle kunna fylla liksom Tele 2 varje match. Exakt. I framtiden. Ja. Det hade ju varit växa ur kanalplan liksom. Ja, exakt. Det tror jag vi kommer göra. Hur ser du på säsongen hittills då? Känner man att, kan man känna en tillfredsställelse att ni ändå som nykomlingar är med topp 5 samtidigt som en besvikelse av att det har liksom svajat lite mer på slutet? Förstår du vad jag menar? Ja, jag har nog svårt att vara nöjd, det ska jag säga. I alla fall nu. Jag tror att om vi skulle gå hyggligt nu på slutet och ta några segrar till här så då tror jag att jag kommer sitta nöjd efter säsongen och titta tillbaka på tabellen. Oavsett så nästa år, då finns det väl inget annat för Bayern än att på allvar vara med. Då måste ju målet vara Champions League-plats. Man kan säga att vi ligger ett år före planeringen. Så att i planeringen skulle det vara egentligen kanske 2024 som vi liksom på allvar. Men vi får nog skjuta fram det där. Så nästa år då tror jag nog att på allvar att vi kommer försöka gå för topp 3. Det är fortfarande en tydlig duell. Nu kanske inte ens är en duell längre i toppen. Men vad ska ni göra för att närma er Häcken och Rosengård? Ja, vi måste ju ta steg. Alltså, dels så tror jag att vi investerat i många unga spelare som fortsätter ta steg. Så de har mycket kvar att lära och ändå håller redan hög nivå. Sen kontinuitet, så på vårt sätt att spela så vi justerar vårt spel beroende på hur motståndarna pressar oss och spelar så att de kommer bli bättre på att ta beslut och anpassa efter motståndarna på ett bra sätt och skapa mer målchanser. Sen såklart att vi behöver större budget och skaffa större trupp. Vi har haft en del skador på samma positioner som varit svårt och många har fått vikariera på platser ovana, de inte vana, ovana platser. Ja. Och det är klart, det har påverkat oss under hösten ganska hårt, det skulle jag säga. Och bättre spelare. Ja, överlag. Bättre spelare. Men du ser väl ändå att Hammarby är det lok som kanske Obostamansvenskan också behöver, men inte bara vara ett jippolag utan vara med och slåss om ett SM-guld. Det finns väl inget annat? Eller nej, för mig är det så. Alltså, det är jättekul att ha mycket publik och sådär, men jag jobbar ju med sportspel så jag vill ju vinna SM-guld och övergå till Champions League. Så för mig är det de frågorna jag driver. Sen som jag varit inne på tidigare så tycker jag, kan jag bidra i vissa sammanhang till att det kommer mycket publik eller marknadsför oss eller på intervjuer eller tv-program eller vad det nu må vara. Så vill jag göra det för det hänger ihop. Men mitt mål är ju att bli bäst i Sverige och sen i Norden och sen vidare. Men idag kan du njuta lite av att det är folk också. Jag ska försöka. Jag är inte så bra på att njuta under matcherna, det tror jag att du vet. Nej, det vet jag. Så att jag sitter helst själv på matcherna. Det kan bli svårt idag. Det blir jättesvårt idag. Par minuter kvar. Hammarby leder med 4-1. Och det stod väl och vägde en liten stund efter AIKs 2-1 reducering. Men sen så var Hammarby numret större och i och med resultatet nere i Kristianstad slår Eskilstuna så öppnar ju den här Champions League-platsen upp sig ordentligt nu. Nu är vi både Eskilstuna, Kristianstad och framförallt Bayern också i allra högsta grad involverade i den striden så den tuffar vidare. Ska se om vi hittar några spelare här sen ute på plan. Sen hör ni väl själva,
jävla tryck alltså. Om det skulle kunna vara så här varje vecka i damfotbollen, då är det svårt att se hur Hammarby inte tar täten i OBOS-damallsvenskan över längre sikt. Emilia Larsson, var det den euforin du tänkte eller? Ja, det var det. Det var ännu bättre. Svårt att beskriva eller? Ja, verkligen. Det var gåshud överallt. Var det svårare eller lättare än vad du trodde att spela? För det måste man ju ändå säga att det här har ni inte upplevt förut. Nej, precis. Det var väl svårare med på så sätt att vi inte hörde varandra. Men det var ju ett jävla tryck. Så det hjälpte ju bra mycket, kan jag säga. Du tar hellre så här mycket tryck och att man inte hör varandra och att man får lära sig? Alla dagar i veckan. Magisk stämning. Fullsatt läktare. Nästan bara bajare. Det var otroligt. Det är ett minne för att man kommer ihåg hela livet. Nästan 20 år i samma klubb och få liksom uppleva det här. Det måste ändå vara knyta ihop säcken på något sätt. Liksom. Ja, nu hoppas vi att de kommer varje gång. Men vi har haft ett otroligt stöd under hela säsongen och som bara växt och växt. Så det är skönt att kunna ge tillbaka med en vinst också. Det här någonstans önskar man väl skulle vara ens vardag. Och tyvärr är det inte så, men jag tror att det här var ett stort steg framåt. Champions League-platsen då. Kristianstad vinner mot Eskilstuna. 4 poäng. Det finns ju en chans. Ja, det gör det. Sen ska vi göra det vi är bra på att fortsätta, så får vi se hur det går. Allt är möjligt. Vi har några matcher kvar. Men nu tänker jag bara på den här matchen och att vi tog 3 poäng och jag tycker vi dominerar matchen helt. Och jag är bara så himla glad nu. Vill inte ens gå av planen. Vi får stanna kvar en stund till och njuta. Ja, det ska jag göra. Med tanke på resultaten i den senaste omgången har ju nu kampen om tredjeplatsen spetsat till sig ytterligare och det finns all anledning att fylla arenorna igen redan till helgen. Eskilstuna tar alltså emot Örebro. Kristianstad åker till Stockholm med Djurgården och Vittsjö, som faktiskt smugit med, tar emot ett Hammarby som säkert går på mål efter derbyt. Kampen om CL-platserna går verkligen vidare.